Tack. Rullade de upp den här bilen baklänges? Ja, fikabord här igen då. Och män med tatueringar och utan tatueringar och alla ser lika hårda ut hela tiden. Vad är det som pågår? Jo, filminspelning. Man som ser lika hård ut han, men han är bakom kameran. Special effects. Yes. Det är väldigt tyst här, för de filmar nog precis exakt nu. Alltså de andra som är på insidan av denna lokal. Regnskydd för kamerorna. Ja, det är spännande. De filmar. Kom igen, legenden. Mannen myten. Mannen myten. Jag filmar dig också. Ja, precis. Ja. Jag sitter här och smink och dörren och spelar tv-spel. Nej, nej, nej. Så det här sätt hör du mig, det är på att bryta skottlossning. Ja, sätt hör du mig! Här har det varit party. Nej, det är rekvisita såklart. Ja, så jag ser ut i Göteborgs hamn. Hårda bud. De satt ju här nere och motläste. Ja, precis. De sitter och motläser här. Två farbröder. Jag tog en bild på dem. Det är ingen skillnad mot Dramaten. Och... skådespelare arbetar. Vi står vidare upp och hyperventilerar. Ja. Det är jobbigt. Ja, vad roligt. Ja. Ja. Ja, det är lunch, men ni kan ju sitta där. Nej, vi ska veta. Då tar vi lunch! Ja. Men ni har tatueringar fram i alla fall, så man får lite känsla där när man är i motläsningen. Inlevelse. Inlevelse. Ja. Nu vet ni hur det går till när man gör actionfilm. Man sitter där på sin stol och myser. En lunch där, ja. Men kolla här, en kran. Bara en sån sak. Där uppe är en lampa. För att det ska se ut som en månljus. Ja.